Inga av er två faktiskt. Ja, ah, det är det jag tittar på. Jag, vem liknar han? Mamma. Jag tror att han. Åh, vad mysigt. Han är jättegosig, han har också här. Ja, mot oss på. Men de har inte gjort sådär att liksom i vissa skolor har ett, två, två, tre och så vidare. Nej, utan inte just nu. Här är strikt ett, två. Ja, man vet ju aldrig, det kan ju hända. Det hade de förut ett tag sedan. Vad sa du? Det hade de för ett tag sedan. Det har ju F6-erna. Men det är ju ja, det är en special. Ja. Liksom. Just det. Ja. Mm. Nej, men det så är det. Lite mindre grupper. Fem elever i den här klassen med tre pedagoger. Och det är tre sådana grupper totalt här på Vikingskolan. Så B-klassen är vägg i vägg, så det är liksom mycket en mot en arbete. Sanna? Som sagt, vi har lite mindre lokal om man kollar på vanliga klassrum, bara för att vi har liksom grupprummen som vi har tillgång till, som de andra inte har. Vi har som sagt fyra grupprum här, och de andra klasserna har också liksom två, tre grupprum. Så vi jobbar väldigt mycket en mot en. Så de här eleverna har dubbel, trippel diagnoser med ADHD, Asperger, autism eller trotssyndrom eller liknande. Så. Men inte så många ändå som finns då? Nej, just nu är vi 18 elever på 9 personal. Så vi är väldigt nära våra elever här. Men hur många är de överhuvudtaget här? 18 bara? Ja, 18, inte i det här klassrummet, utan i tre klassrum. Överhuvudtaget? Jaha, i det här klassrummet är vi 5 elever och 3 personal. Men överhuvudtaget i skolan på 650 är det bara 18? Ja, 18 av dem. Ja, men det finns ju självklart mer, men det är kommunens platser räcker inte till. För då måste man öppna upp fler gruppklasser för att få ut den effekten. För vi kan inte ta in till exempel 10 elever på 4 personal i ett klassrum. För om en får ha lite jobbigt, då är det jättelätt att den smittar av sig till nästa. Liksom. Då blir det som en ond cirkel. Ja, så. Energin. Ja, exakt. Så vi har 3 klassrum med, vad ska vi se, 2, 4, 5, med 7 grupprum. Ja. På 18 barn då. Och 9 personal som sagt. Så. Jag börjar vilja påpeka att de här modemen, ja, de skapar strålning. Okay. Den kan också vara energibränkande och stämning. Okay. Ja, jag har hört lite om det, om att modem och lite wifi. Kan vi stänga av dem överhuvudtaget? Det går inte att stänga av dem, för då kommer inte någonting gå runt här på skolan om man säger så. Så det finns inte, de här skärmen, de måste väl på fast linje va? De är uppkopplade via datorn. Men på fast linje va? Inte på wifi? De är via datorn till, alltså datorn har ju wifi. Mm. Så det är därför. Och det finns ingen fast linje från? Det finns. Även från men då kan vi inte, stänger vi av den, då kommer vi stänga av deras också. Alltså det är inte bara vårat klassrum som så det är ner. Stora kluster av dem? Ja. Liksom, men, Så det kanske behöver ändras på? Det, kanske det. För det skapas ju alltid några fel från början. Ja. För det använder man inte så mycket. Och så ska man ju försöka faktiskt ha datorer med fast linje. Som det är det inte. Som utgår mer och mer, tyvärr. Mm. Utgår? Ja, det är mest det är laptops just nu. Ja, men laptop kan man också ha på fast linje. Alltså Chromebooks, de har inte just den
de uttagen. Ja, ja, ja. Så där... vi är alltså... Plattorna alltså? Ja, plattorna också. Det har de vi också. Ska inte barnen ha. Alltså. De strålar ju som tusan. Ja, det finns så mycket som strålar nu runt omkring, om man ser det så. Liksom, det är inte bara wifi och... Men var är eran IT-specialist? Jag ska gå och minera honom. Vem är det? IT-specialisten, det är Yasin. Yasin. Ja. Mm. Yasin. Yasin. Ja. Han är på nedervåningen. Ja, eller när, om du går ner för trappan så sitter han. Precis när du kommer ner för trappan, går lite till vänster så sitter han. Tack, tack. Jag lycka till. Tack, hejdå. Hej, hej. Är det du som ska hantera så många olika barn? Nej, vi är tre pedagoger här. Tre pedagoger? Ja. Men de andra försvann, jag vet inte var de tog vägen. Ja. Jaha, nu är det mycket politik, ja. Ja. Vi brukar blanda ihop det där så får de... Jaha. Hej, hej. Jag har inte själv. Nej, men det är bra. Då kan du båda titta. Ja. Hej. Hej, hej. Jag har ju skola där. Så använder de det här rummet som fritidsrum. På dagtid så använder vi på förskoleklasserna det här rummet som kan ha klassen. Är det till rum? Det är bara ett litet grupprum som är här. Hej på dig. Du måste vara Yasin. Jag är inte Yasin. Du är inte Yasin. Jag må likna honom, men jag är inte Yasin. Men du jobbar inte med data här. Nej, det gör jag inte. Jag må ha en data här, men jag jobbar inte med data. Okej, vet du var han sitter? Han sitter där nere. Jag vet inte om han är där då. Ja, det här. Han är där borta. Han är det? Ja, det är bättre dörren mot med fönstret där. Okej. Okay. Där är Yasin. Okej, okay, tack. Men är det du som är Yasin? Ja, Yasin. Jag har letat efter dig. Ja, okej. Okay. Ja, det är så att jag har gått runt och sett att ni använder wifi-systemet. Ja. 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 Det är överallt. Va? De är överallt. Ja, det är i stort sett. Men här är det också, ja. Ja. Och jag bara tänkte, den är på hela tiden. Det är. Och vad tycker du om det för barnen? Det... Hur är det säkert? Det ska vara säkert genom att man loggar in i privata... Nej. Jag menar som strålning. Som radioaktivitet. Ja, du tänker så. Elektromagnetisk strålning. Ja, alltså jag tänker väl att kommunen har väl tänkt på det innan de satte dit allting. Så du har inte funderat på det? Nej, det har jag inte gjort genom att vi har haft det alla dessa. Både nu och på förra skolan. Ja. Och sen så tycker jag vi sitter i wifi sådana här... överallt. Både på kommun, alltså alla skolor. Ja, men, så att, nej, det är inget jag har tänkt på faktiskt. Men du vet att det finns Strålsäkerhetsstiftelsen. Okej. Okay. De har en webbsida som heter Strålsäkerhetsstiftelsen. Mm. Och jag skulle vilja be dig att kolla det. För, Strålsäkerhetsmyndigheten är korrupt. Okay. Och de vill ju att man använder alla dessa tekniker. Mm. Så det är väldigt lukrativt business. Stor miljardbusiness. Ja. Men det är inte bra för barnen att ha de här på hela tiden.
Det är väldigt allvarliga hälsoskador. Det här är ju inte någonting som jag har bestämt eller vi på skolan har bestämt. Utan men kommer, du jobbar med det ändå? Jo, men det kommer uppifrån kommunen. Jo, men då blir ju medskyldig om det blir masskada. Det tror jag inte jag blir, i och med att det inte är jag som bestämmer. Jo då, du jobbar. Det är precis ungefär som du vet på, i koncentrationslägren. Att de som sköt människor, de bestämde inte heller att de nej, ska skjuta. Nej, så är det ju, men jag tror inte jag har någon talan om det faktiskt. Om jag ska vara det är väl chefen. Men det kanske är rektorn har. Men det kollar lite för vi har ju ja, det kanske han har filmat att han är chef. Ja. Ni har lite väg ut. Men Otto. Ja, hej. Jag heter Britta Retemark. Hej. Och det är så att jag har en skrivelse till dig också. Mm. Men jag började med att utreda situationen med wifi och elektromagnetisk strålning. Mm. Och det är ju som det är egentligen överallt, wifi används. Mm. Och jag ville bara rådge er att kolla Strålsäkerhetsstiftelsens webbsida. Mm. Och det som Strålskyddsmyndigheten förmedlar är rätt korrupta budskap. De har stora industrier som hänger på den här tekniken. Mm. Och det finns säkra lösningar och det handlar om helt enkelt att skapa datorer som är med fast linje och inte använda plattor. Nej, vet du, jag tror så här, egentligen det du skulle göra det eftersom det här sköts centralt och kommunen. Du skulle egentligen landa till kommunen, den som är ansvarig för IT och kommunen. Därför alla de sakerna när det gäller wifi och vilka hjälpmedel har, det sköter vi, beställer sådär. Men det är alltid sköts av kommunen. Centralt. Jag förstår. Ja, så du borde egentligen vända dig till den som är IT-ansvarig i här kommunen. Mm. Du vet inte hans namn. Jo, vad heter han nu då? Nej, jag kommer inte ihåg det i huvudet. Men det är bara ringa växeln 70-00 och fråga vem är IT-ansvarig för kommunen. För de där grejerna som du tar upp, det är liksom intressanta frågor. Det handlar om mänskliga rättigheter, om och där behöver du informera dem om det jag tar upp en diskussion. För jag kommer inte orka med allting. Nu har jag informerat er. Och jag kommer överlämna till dig också ett dokument. För jag har så mycket att göra att man verkligen storknar. Men det här handlar ju om att du som rektor har personligt ansvar också och du som IT-ansvarig har personligt ansvar som medborgaransvar och medmänsklig ansvar. Och nu har jag ju upplyst er och ni ska kolla det och ni får lön. Jag får ingen lön för att göra det här. Men det här handlar om större fråga. Det här handlar om att vi har urfolksförening och vi har urfolksordning och vi har urfolksting. Så vi öppnar helt enkelt utredning om den här frågan. Så får ni stöd också att driva det här utredningen. Att det finns urfolksting i Jordbro. Jag tänker så här, vi kommer inte driva den här frågan. Utan det här kommer de få göra uppe på förvaltningen. Det här är ju en förvaltningsfråga. Det här är ingen fråga för mig. Jag förstår hur du tänker. Mm. Men då har du glömt sin egen ansvar som medborgaransvar. Mm. För de pratar ju hela tiden om sin förvaltning. Mm. Men varje människa kan åstadkomma väldigt mycket. Mm. Om man inte låter sig bara... om man inte accepterar allting bara utan att fråga. Mm. Om det är säkert. Vänta nu. Ja. Skickar upp det till den personen som... Nej, det här är ju till dig. Mm. Jag hör vad du säger, men... Du kan skanna in det och skicka det till dem. Jag hör vad du säger, men... Men du kommer bli personligt kallad till urfolkstinget. Ja. Och vi kommer ju också att bedriva mer samarbete och vi ska ge er ett program som visar hur man har en riktig vikingaskola. Med odlingar och så vidare. Mm. För det är ju ett... märke, viking, det är ett urfolksmärke som ska ju stå också för urfolkstämpel. Det ska finnas urfolkstämpel här om du ska ha vikingaskola dessutom. Och det finns inte i Sverige. Nej. Så vi bara använder det här tillfället för att förbättra överhuvudtaget urfolkssituationen. Så du råkar vara där. Jag tänker så här att jag kommer inte driva det här. Så du får tycka vad du vill, men jag kommer inte göra det.
Men då kommer ju vi att bli tvungna att att du får ett dom. Ja, då får vi ta, då får vi ta det. Då får jag ta vid det. Gajstenen. Ja, då får jag ta det. Då får jag ta det. Nej, det, då jag ta det. Det vill du inte. Jo, jag får ta det. Du måste faktiskt ta dig tid. Nej. Jo, det Nej. Måste du. Ja, men det enda jag måste är att dö. För vi kan inte det enda jag måste är att dö. Jag måste ingenting. Jo då. Nej, jag måste för dö för jag dömt barn. Att dö. Det är 600 barn. Jag hör vad du säger, men jag tänker inte göra det. Det är enkelt så enkelt det. Nu vill vi inte diskutera det. Men varför tar du det beslutet så hastigt? Därför utan att utreda det? Nej, men lyssna. Nu är det en invigning och jag tänker inte diskutera det här med dig. Med mig. Nu tänker jag gå härifrån. Okej, okay. Ha det så bra. Tack. Här är skolsköterskan. Ja. Oh, vad roligt. Ja. Kärle, vad heter du? Jag har ju röttelbytt på din kalle. Har du ju röttelbytt? Jag kommer att få finna. Ja, för är det röttelbytt här i stället när det finns finska? Var det nej. För att det inte finns här. Ja, det kan jag göra. Ja. Då fick man liksom röttelbytt här då. Ja, det är ju bra. Som de sa, vi hittade förut där. Men nej, vi hade ju inte finskriklasser. Det är... Det var första gången och nu i år. Ja. Det var trevligt att träffa dig. Jag lär mig lite mer av nytt. Alltid så att man kan lära sig något nytt. Ja, inte bara sånt som man har, och inte bara sånt som man har glömt. Nej, precis. Nu, men jag lär mig fortfarande någonting varje dag, känns det som. Så är det. Ha det bra, ta hand om dig. Hej. Hej, hej. Hej. Ja, hej på dig. Jo, jag har... ville fråga hur ni vaccinerar barnen. Ja. Tänker du några år särskilt eller? Ja, jag tänkte på just, är det många vacciner med barn? Skolhälsovården, dels så kan jag vaccinera barnen när de kommer hit till förskoleklass om man inte har fått femårsvaccinationen på BVC, om man har missat det av någon anledning. Den kan jag ge. Till vilken klass är det skola här? Här är det bara till sexan. Ja, precis. Och sen i årskurs två är det en vaccination mot mässling på årsjuka röda hund som vi erbjuder. Och i femman just nu är det tjejerna som erbjuds vaccination mot livmoderhalscancerviruset, HPV-viruset. I femman? I femman. Det kommer snart bli att killarna också får det erbjudandet. Just och när nu, kommer det? I fem, alltså, erbjudande, att killarna ska få. I våras när jag var på skolsköterskekongress så berättade de att det ligger nu för utredning för bord. Och jag, nu i höst hörde jag att danskarna har börjat vaccinera killarna nu. Så att jag skulle förvänta mig att, om inte till nästa år så i alla fall till året därpå. Okej. Och hur många... Har man val att vaccinera sig eller alla? Det är frivilligt. Vi erbjuder och sen föräldrarna bestämmer om de vill ha vaccinet. Sen rekommenderar jag ju självklart vaccin. Ja. Det är, alla vacciner? Ja, det är ju bra saker. Det är vacciner som vi har använt länge. Som de har inga konstiga biverkningar som liksom dyker upp. Som det här med svininfluensavaccinet. Det hade man ju inte hunnit testa så noga. Och där blev det ju det här med sömnsjukan. Mm. Men det finns inga sådana biverkningar med de vaccinerna som vi ger här i skolan. Mm-hmm. Har ni några material som man kan få med sig om de... Eller, om vaccinerna? Mm. Ja visst, vad är det du är nyfiken på? Jag menar, kommer vi alla föräldrar få var och en informationsblad om varje vaccin? Eller? Ja, jag går runt i klasserna och berättar för barnen om vaccinationerna. Och samtidigt så får de papper där det står information om sjukdomarna och vaccinet. Och sen får föräldrarna också en sån här medgivande blankett där man skriver om man vill ha vaccinet eller inte vill ha det. Ja.
Och jag kanske avbröt dig. Du var på gång att berätta om vaccinerna och så sa du om det här livmoderhalsvaccinet. Är det den sista ni ger då eller? Sen i åttan ger man en sån här boostervaccin mot stelkramp, difteri och kikhosta. Så att det är det sista vaccinet. Är det en gång eller? Ja, det har ju barnen fått fyra doser tidigare. Det är tre gånger när de är små bebisar och sen femårsvaccinationen. Ja. Och sen så blir det en boosterdos i åttan. Okej. Och kan jag få några blanketter eller någon material? Som om vaccinen? Ja. Ja, visst. Det vore jätteroligt. Vill du ha, är det mässling, gårdsjuka, röda hund du tänker, eller både det och HPV? Ja, det vore jätteroligt. Mm. Så ni helt enkelt printar ut det? Ja. Det här är skolsköterskemottagningen. Ja. Och det här är barnens bilrum. Ja, det är lite diverse besturer som blir och sen så är det mina hälsobesök och vaccinationer och allting annat. Ja. Mm. Ja, absolut. Det behövs. Jag är här heltid. Och sen har jag en kollega som kommer 20% också. Jag behöver hjälp, det är så mycket att göra nu med, så att jag hinner inte allting själv. Ja, de mindre skolor och särskilt privata skolor, de har ju inte egen skolsköterska utan någon som de liksom hyr in eller så. Men det ska finnas skolsköterska, det står i lagen. Tack så mycket. Det här medgivande blanketten och sen så finns det information om sjukdomarna och här på den länken, Socialstyrelsen, kan man läsa mera också om vaccinerna. Och likadant är det för HPV här då. Ja, okej. Och HPV ges flera gånger va? Det är två doser, ja. Två doser. Och om man har hunnit fylla 14 år så blir det tre doser. Ja. Och vad finns forskningen där om HPV? Blir man inte mindre fertil av det? Nej, det blir man inte. Alltså vad viruset gör är ju att det är en del. Det finns jättemånga virus. Det är ju typ vårt virus. Mm. Och några av de här viruserna kan orsaka cancer i livmoderhalsen. Och anledningen till att man vill vaccinera killarna är att de för smittan vidare. Även om de inte kan få just den cancer. Men jag har för mig att de också kan få någon form av cancer, killarna. Men det är framförallt för smittan, för tjejerna. Ja. Men jag har inte hört om några andra biverkningar när det gäller HPV än att den kan göra ganska ont när man får den. Och sen så kan det komma sådana lokala reaktioner att det liksom svullnar och så. Men jag känner inte till några andra Men det är mycket märkligt, för det finns väldigt mycket
information nu på internet? Det gör det. Att, om sjuka flickor efter såna här vacciner. Ja, och man får ju källgranska då vad det är för information och varifrån det kommer. Man kan inte lita på allting som står på internet. Tyvärr, så är det. Det är avslutningstal om 3 minuter. Ja. Mm. Ja, då får vi gå bra. Dit. Ja. Men du är helt säker att de är helt säkra. Men de har ju inte varit på marknaden så länge för att du ska vara så säker. HPV har vi... Man började vaccinera då 6 år sedan när jag kom till skolan. Okay. Och det gör man i väldigt, väldigt många länder i världen. Så att man har ju vaccinerat... Jag vet inte hur många, men många, väldigt, väldigt många flickor har man vaccinerat. Men bara 6 år sedan? Ja, i Sverige här började vi vaccinera 6 år sedan. Hur länge man har vaccinerat utomlands, det känner så jag barnen inte till. Är ungefär nu... Barnen är i 11-12 års åldern när de får det här vaccinet. De flickorna som fick först det vid 18 år nu, ja. Okej, vi får se hur det går för dem. Ja. Tack så mycket. Tack, tack. Det var inte så många som kom nu. Nej, jag vet inte om det är någonting, för det verkar inte vara något. Det blir nog inte mycket här. Nej, jag tror inte, för de håller på att plocka ner högtalarna.